Hallå, hallå! Det är jag som är Claes Claesson, a.k.a. Svartsonker. Nu är det så här va, jag undrar om du, precis du, skulle vilja vinna ett specialgjort custombete av mig, byggt på den här jävla plankan, som jag hittade på en strand i Mui Ne i Vietnam för ett par år sedan. Den är tung, bygger jag, det är något konstigt träslag, jag vet inte fan, den är till och med lite brännmärkt. Men jag är helt övertygad om att det kommer bli en sjuhelvetes glidare av den här som jag kommer göra enkom till dig. Och vill du göra det, då gör du så här. Du går in på kanal gratis, klickar in att du vill prenumerera och så skriver du en kommentar när du väl har anmält dig. Om du tidigare är prenumerant på kanalgratis.se på YouTube så räcker det med om du går in och skriver i den här tråden som kommer bli under den här filmen. Så är du automatiskt med. Och när vi har fått 2500 stycken prenumeranter, då lottar vi en vinnare. Och sen är det så här. Du som vinner, du får vara med och bestämma vad du vill ha för färgsättning på den här. Jag kommer köra in extra allt. Glitter, ögon, folie, you fucking name it. Och det kommer bli helt jävla fantastiskt! Ha det bra! Tja! Jättebra, jättebra. Jag vill ta en till bara. Tack för medverkan, Claes. Det var så lite sam. Hallå.